inspelningen. Ja, i alla fall. Så det vi har tittat på under föreläsningen i början då, att gå från naturliga tal till heltal, till rationella tal, till reella tal och komplexa tal. Och att ekvationers typer spelar roll. Om man bara skriver ett likhetstecken och har en variabel med, så är det fullständigt otydligt om det finns noll, en eller flera lösningar. Man behöver ange någon slags kontext, någon slags mängd eller typ som variabeln ska leva i och likheten ska testas i. Annars har man inte egentligen beskrivit vilket problem man har att försöka lösa. Vi har jobbat med det här att aktivt läsa en matematisk text. Vi har verkligen benhårt rivit isär definitionen och försökt tolka ord för ord som en riktigt petig advokat. Och nu kommer vi till det här med att modellera olika versioner av det här i Haskell då. Så att jag hoppar in i en Emacs-buffert som är relativt tom. Och det står här att det här är resultatet från live-kodningen, men det kommer det inte vara förrän efter. Den laddas upp också på GitHub som övriga materialfiler. Och bakgrunden är den här boken, Adams and Access, Calculus 2010. Och även om jag nu har så att säga retats lite grann med den boken, så är det inte så att jag menar att den är dålig bok. Den är säkert en bra bok i matte och den har väldigt mycket genomarbetade exempel och kurvor, grafer och övningsuppgifter och sånt. Så att det är inte så att jag tycker den är dålig, men det gäller att jag har använt det här bara som ett exempel på hur man kan vara riktigt petig när man läser en mattetext. Så vi hade någon datatyp som jag kallade för CB. Och jag tänkte att jag skulle, även om vi kom fram till senare att den skulle kunna göras annorlunda, så tänkte jag implementera den som ett sätt att illustrera olika datatyper. Så jag hade en konstruerare plus 1 och en konstruerare plus 2. Och typerna på de konstruerarna var i ena fallet real. Nu säger jag att det finns en datatyp som heter real för reella tal. Jag sätter den lika med double, som är då en approximativ version av reella tal i Haskell. Men för att det ska se någorlunda bra ut, om man ska tänka sig att det är reella tal, så har jag real här. Real till imag unit till, och så då den här datatypen CB som jag kallade den för. Så det är typen på plus 1 och vi har en snarlik typ här. Bara att vi hade ordningen på operatorerna lite annorlunda. Så pil i magunit ska hamna där istället. Så, men nu kan jag ju inte läsa in det här i Haskell om jag inte definierar vad imagunit är. Så då kan vi säga okej. Okay, data imag unit lika med. Det var den som skulle ha minst en konstruerare och det skulle vara den här symbolen i. Jag skulle kunna skriva symbol i eller något sånt. För problemet är om jag bara skriver i här, så kommer Haskell att klaga. För att syntaxen i Haskell tillåter inte att konstruerare har en liten bokstav först. Det måste vara en stor bokstav. Så enklaste sättet är helt enkelt bara att kalla den för stora i. Och sen kan jag definiera i, om jag vill, av den här typen. För jag kan ha en variabel, ett namn, som har värdet stora i. Men jag kan inte definiera en konstruerare för datatypen som har det värdet. Okej, jag har alltså definierat två datatyper. ImagUnit, den har bara en konstruerare. Och jag kan skriva den på två olika sätt. Nu har jag skrivit den här datatypen på ena formen och den här på andra formen och därför ska jag ändra så att det blir samma sätt. ImagUnit. Så syntaxen här för datatypsdeklarationer är inte den som används i introduktionsböcker till Haskell, men jag uppfattar att den egentligen är mer lättläst. Så jag säger alltså att det finns en datatyp i MagUnit och sen räknar jag upp en per rad alla konstruerare och anger deras typ. Det här kallas strikt sett för Generalized Algebraic Data Types, GADT. Och det är alltså egentligen strikt sett en utökning av grund Haskell från 98 med den möjligheten att ha den syntaxen. Men jag kommer inte att använda något avancerat exempel av det, utan jag använder det enbart för att kunna skriva ut explicit typen på mina olika konstruerare. Jag kan ju
Om jag vill kan jag skriva i kommentaren här vad det som stod innan. Det är alltså den ekvivalenta definitionen. Det är ett annat sätt att skriva det. Men det är lite förvirrande eftersom man kan tro att datatypen är lika med, heter i. Men det är alltså en konstruerare. I alla fall. Så i den här fallet så har jag definierat en imaginär enhet. Jag har definierat två konstruerare av datatypen CB. Och om vi nu ska ha några exempel. E1 är lika med... vi hade några exempel i den här. Nu ska vi se om jag kan dela den samtidigt. Spännande. En, två... Där hade vi några exempel. Jag får byta till full skärm. Så, nu kanske ni kan se exemplen till höger och koden till vänster. Om jag nu bara gör den här bufferten lite mindre också. Så, nu börjar vi komma någon vart. Så, exempel nummer ett är då så att säga 3 plus 2i. Och då har vi kommit fram till att det måste vara plus 1 konstruerare, talet 3, 2 och ja, vi kan faktiskt skriva lilla i här. Notera att lilla i är definierat som att vara stora i, så att det är samma sak att skriva så eller så. Det blir samma värde i alla fall. Och då får jag dela på fönstret på den här ledden om jag ska kunna se den andra halvan. Så E1. Ja, E1 är av typ CB. Och varför den skriver så där och inte skriver ut ett värde är för att vi har inte talat om för Haskell hur vi ska skriva ut de här värdena. Och det kan vara bra att tänka på att antingen skriva deriving show. Och om jag läser in den, deriving show. Då måste vi också ha här deriving show. Då kan vi skriva ut E1 eller själv definiera en show-funktion. Jag kommer inte definiera show-funktionen just här och nu, men det är en bra övning och jag kommer i alla fall definiera typen på den. Så om vi ska definiera en show så ska den ha show för CB, ska ta ett värde av typ CB och göra en textsträng av den. Och nu kommer jag bara att lämna det show CB. To do. Så att den, ja, vi kan väl kanske få den att meddela att den inte har gjort det också. Ska vi se om vad som händer om jag skriver show CB av E1. Ja, den ger ett felmeddelande. Så att det är inte svårt att definiera den och det kan vara nyttigt ibland att göra sin egen showversion för att det blir inte särskilt vackert, alltså uttrycket E1 utskrivet blir då plus i och så vidare, eller plus 1 och så vidare. Medan man kanske skulle vilja få den att skriva 3 plus 2i som en text. Ja, okej. Okay. Det var ett exempel. Ett annat exempel då E2. Då ska vi använda... Okej. Vi tar E3 istället så vi får tillfälle att använda den andra konstruerören, plus 2. Och plus 2 av 0, i och pi. Det kan inte vara konsistent av det där istället. E3. Så E3 om vi skriver ut det har då det här värdet. Och notera att eftersom pi är av typen double här så är det ett approximativt värde på pi. Det har ett ändligt antal decimaler, det är inte exakt lika med pi utan det är ungefär lika med pi. Så, då har vi då exemplifierat hur man kan konstruera en extremt enkel datatyp med en enda konstruerare som heter i. En lite mer komplicerad datatyp med två konstruerare som båda har samma typ men som har lite olika argument i olika ordning. Och nästa steg då är att kunna göra något mer vettigt med dessa. Som till exempel addition. Så om vi nu hoppar över den här lilla kommentaren först och vi kan flytta upp den. Hur skulle vi kunna beskriva addition av komplexa tal?
Ja, som vanligt så började jag här med en högerled som bara var error. Men det finns två möjliga fall. Det finns de här två fallen. Så att vi har. Vi har de två fallen. Vi kommer att behöva några argument till dem. Och lite högerled. Så i ena fallet så har vi, säg, A, B, I. Och andra fallet har vi A, I, B. Notera att alla de här tre, A, B och I, är variabelnamn nu. I här är inte samma I som det som definierades där uppe. Så det är kanske lite dumt att ha samma namn på den. Vi kan kalla den för J istället, lokalt här, för att inte orsaka förvirring för läsaren. För Haskell skulle det inte vara problem, utan den skulle definiera om i lokalt här att vara det värdet som är det tredje argumentet till plus 1-konstruktören eller det andra argumentet till plus 2-konstruktören. Men nu vet vi då att det här är ju tröttsamt. Alltså, hur ska vi addera saker? Ja, vi har ju en massa olika fall. Vi har faktiskt för vardera av de här, ska vi se, en, två, så har vi två till här. Ja, jag ska vara lite snabbare. Vi behöver kunna addera alla möjliga kombinationer. Och så måste vi välja här borta då. Ska det här bli en plus 1 eller ska det bli en plus 2? Ja, som tur är så vet vi ju när vi spolade fram lite grann att det spelar ingen roll om det är plus 1 eller plus 2. Så att vi bör egentligen, även om vi kan implementera den här typen, så bör vi kanske gå vidare innan vi definierar addition till en enklare typ. Och jag kommer att göra det, så att istället för att komplettera och fylla på den här så kommer jag ändra på typen för att få ett enklare jobb. Och det är ganska vanligt. Nu ska vi se om det är någonting den klagade på. Conflicting definitions for B. Ja, ah, just det. Här har vi massor av A och B igen. Orsaken när jag gör alla de här testerna om det är syntaktiskt korrekt och så, det är att en stor del av att lära sig att programmera eller lära sig använda Haskell i det här fallet för matte är ju att få en känsla för vad man stöter på för fel och vad man normalt sett gör för att undvika dem. Så att de av er som känner att ni kan Haskell bra kanske tycker det är lite segt, men jag uppfattar det från tidigare år att det är en pedagogisk vits att man gör saker som blir fel och justerar dem och fixar dem. Ni får gärna kommentera och fråga frågor också. Okej, så det här blir tröttsamt att skriva. Vi skulle kunna göra det, men istället kommer jag gå iväg och definiera datatypen CC. Där jag då har sagt, okej, vi vet att de här två konstruerarna faktiskt betyder samma sak. Så jag nöjer mig med en pluskonstruerare. Oj, nu tog jag bort fel rad. Sorry. Så där skulle det se ut. Och om vi nu också definierar och säger att vi nöjer oss och säger att imagUnit, det är en datatyp med bara en enda värde. Och då behöver vi inte ens lagra det värdet, för vi vet att i är i. Så det enda vi får kvar här är en konstruerare plus i. Så med plus i menar jag då, om vi sätter en kommentar här, att plus i AB är samma som plus 1 ABI. Eller stora i om vi vill. Så att vi representerar inte ens i den här konstruerande värdet på den imaginära enheten. Och det är för att jag har antagit att det bara finns ett värde. Och ett enda värde, då behöver vi inte koda den. Vi kan koda den med noll bitar om vi vill vara petig på det sättet. Informationsinnehållet är inget. Okej, och då om vi har den, då kan vi göra istället för add CB, så kan vi definiera, jag kan göra det här, add CC. CC passar ju bra här också. Vi har ett sånt, det ser lite grann ut som ett dubbel C när man skriver komplexa tal på mattenotationen. CB till CC. Och nu blir det inte särskilt komplicerat. Vi har bara ett fall. Plus i AB och
plus i a prim b prim. Okej, nu klagar den på någonting. Plus i returns type cb. Just det. Den här behöver också ändras. Det är alltså typen cc som vi ska konstruera med den här datatypen, inte cb. Så, nu tycker den att det är helt okej. Vi kan fortfarande inte utföra additionen för att vi har inte skrivit något högerled. Men vi har skrivit mönstret som matchar här. Så, har ni något förslag på alternativa namn på A och B här? Som skulle kunna indikera lite mer vad de har för funktion i datatypen. Re och im, ja precis. Jag tror att re och im blir lagom långt. Så om jag nu byter a mot re. Och byter b mot im. Så har vi då en definition som förstås gör samma sak. Men som har namn som ger oss lite mera intuition i vad som pågår. Och vi har i datatypen CC bara ett enda val på konstruerare. Så det måste vara plus i som ska stå här. Och så måste det stå något tal. Realdel och imagdel. Och det, vi kan nöja oss. Det här är också en kanske ett väl styltig sätt att göra det. Men jag försöker vara liksom verkligen steg för steg här. Jag kan alltså definiera med wishful thinking säga okej, vi måste göra någonting där. Men vi kan vänta med att verkligen fylla i det om vi vill. Och vi kan alltid testa om våran syntax är korrekt genom att bara fylla på dumma definitioner. Så att den här läses in, vi kan köra programmet, eller rätt sagt, ja, vi kan köra det, men det är inte särskilt, vi kan inte köra för inga värden. Jag tror jag kommenterar ut de här två värdena så de finns kvar sen, men jag skapar två nya värden som har plus i som konstruerar istället. Sorry, 0 pi. Då kan jag testa vad add cc av e1 och e3 är. Ja, exception to do. Inte helt förvånande. Men då kan vi börja fylla i då. Så vad är realdelen för summan av två komplexa tal? Precis. Chatten säger re plus reprim. Och då kan man ju också ganska snart inse att det bör stå im plus im prim här också. Så när man adderar komplexa tal så är det som att addera vektorer. Alla komponenter adderas helt separat. Realdelen och imaginärdelen kan kombineras oberoende av varandra. Och laddar vi in det och anropar add c igen så ser vi att ja, det blir 3 och så blir det då 2 plus pi. Kanske lite svårare att se vad det är om vi skulle säga minus 1 här istället. Så skulle vi kunna lättare se att det blir korrekt. 3 och 1. Ja, och notera att jag använder den här deriving show. Det är den som gör att det skrivs ut plus i 3, 1,0 här. Det skulle också kunna gå att definiera på en egen show-funktion. Ja, okej. Okay. Så det här var lite mer, det här var lite inkodning av komplexa tal på ett sätt och jag skulle kunna säga att den här datatypen CC nu räknas som en numerisk datatyp och att plustecknet används för att anropa den här CC. När jag gör det så kommer den att klaga på en massa saker. Den kommer att tycka nämligen att jag inte har definierat multiplikation, absolut värde och allt sånt där annat. Men den klagar inte, alltså det är inte error, den är inte ett fel utan den bara ger en varning. Så jag kan faktiskt nu skriva istället för detta e1 plus e3. Eller e1 plus e2, e3 plus e3 plus e1. Alltså jag kan bygga uttryck lite grann så som jag har lust. Jag tror jag inte behöver den andra delen mer.
Så, okej. Okay. Så nu har vi i alla fall, vi delar hellre fönstret åt andra hållet nämligen. Nu har vi definierat add och som ni mycket väl förstår så är det ganska smidigt att ha multiplikation också. Jag kommer inte definiera multiplikationen än här, för det är någonting ni kan göra och jag vill istället gå vidare och prata lite mer om datatyper. Så en viktig sak som vi pratade om redan förra gången, det är syntaxträd. Så jag vill definiera här en annan slags syntax eller datatyp som jag kallar för CE, för complex expression. Så här ska jag inte direkt koda in att ett komplext tal har en real eller en imaginär del, utan jag ska konstruera eller introducera konstruerare för att bygga uttryck som sen kan beräknas till ett CB. Så jag vill ha add, jag vill ha mull, jag vill ha konstant. Jag vill, kan vi säga så här, rcon. Alltså jag vill kunna bädda in ett reellt tal som en CE och jag vill kunna representera imaginära enheten också. Vad blir snyggast där? Jag IE upptaget redan så att eller, det är lite osnyggt att IE upptaget. Vi gör så här. Jag kallar den här för II. Så att jag inte har i upptaget så tar jag en konstruerare som heter i som har typ CE. Så nu från och med nu så är stora i ett komplext uttryck. Rkon av ett reellt tal är ett komplext uttryck. Och sen har jag då möjlighet att göra... Oj. Uttryck här. CE till CE till CE. Och... samma sak igen. Så vi har nu en rekursiv datatyp som beskriver syntaxträd som ska kunna utvärderas till komplexa tal. Så först brukar vi då kolla om det här faktiskt går att läsa in. Ja, just det, den klagar på den instansdeklarationen. Så jag väljer att kommentera ut den nu för att slippa så mycket bråk i det här fönstret. Det är väl bättre att man ser de riktiga felmeddelandena istället. Dessutom kan jag låta historiken försvinna. Så, nu har vi en datatyp. Men som ni kan tänka er så vill vi också ha en eval-funktion. Alltså en semantik som jag pratade om förra gången. Består av en syntax, en semantisk typ och en översättare däremellan. Översättaren brukar ofta kallas eval. Så jag ska ta mig från från CE. Till, faktiskt inte CB här utan jag har fått ett annat namn på den här gången. CB ska bli CC. Oj. Så. Jag vill alltså beräkna såna här uttryck och som vanligt kan man alltid börja med ett felmeddelande. Och då har man i alla fall en funktion av rätt typ. Som fungerar. Men sen så vill man ju förstås få något vettigt innehåll i den. Och det som är smidigt med den här datatypsdeklarationssyntaxen är att här har jag fyra stycken konstruerare. Add, mull, rcon och i. Och för var och en av dem kommer jag behöva en funktion. Jag kommer behöva en add, en mull, en rcon och ett litet i. Och de ska inte ha datatypen CE, utan de ska ha datatypen CB. Nej, sorry, CC. Det går lite för fort ibland. CE till CC. Ja. Jag vill kunna göra precis samma saker med mina komplexa tal på semantiska sidan som jag kan göra på den syntaktiska sidan. Så det här är mina så att säga semantiska konstruerare. Smart constructors står det här nere.
De ska göra motsvarande sak. Och om man har de värdena till hands, nu kan vi i och för sig, det här är också ett litet trick. Just nu kommer jag inte kunna ladda in den här filen för alla de här, ingen av de här är definierade. Men om jag säger att de här är lika med undefined så kan jag ladda in filen i alla fall. Förutom att det behöver fixas till lite syntax. Nej, sorry, en tuppel. Så, nu är det bara så att jag har också ett annat i här uppe. Det är mycket saker som kan krocka på en gång. Module header import declaration och top declaration expected. 70, var 17 är 17? Ja, där. Jag har förstört programmet lite grann. Det som jag ville fylla i saker i fel ordning eller en annan ordning. I alla fall, jag kommer att behöva de här fyra funktionerna. Just nu sätter jag dem till undefined. Och det mönstret jag vill göra reklam för här är det som jag kallar för wishful thinking, önsketänkande. Tänk ifall det var så att jag redan hade de här operationerna i min hand. Ja, då kan jag summera två uttryck genom att använda add på x och y eller något liknande. Vad är det jag kan använda add på? Någon som har ett förslag? X här har typen CE. Jag behöver typen CC. Hur kan jag översätta X från CE till CC? Eval. Så det här med wishful thinking, det är typ det här rekursiva mönstret. Att jag antar att eval fungerar för mindre delträd och jag behöver bara, och jag antar att jag har sett att addera komplexa tal, vilket vi faktiskt har, fast den hette, vad heter den? AddCC. Så jag kan döpa om den här till AddCC och ta bort den därifrån. Och nu klagar den på någonting. Duplicate type signatures. Ja, okej. Låt oss kommentera ut den också då. Jag har redan gett den en typ där uppe. Okej, så nu har jag en rekursiv funktion som inte har något basfall. Så det kommer ju inte att sluta väl. Jag måste lägga till något basfall. Så låt oss ta i. För det torde vara relativt enkelt. Hur kan jag beräkna värdet av i? Vad ska jag skriva här till höger? Här har vi förslag. Stora ii. Ja, inte riktigt. Vi vill ha ett värde av typen CB. Stora ii, om jag minns rätt, har typen imagunit. Så inte riktigt. Vi behöver ett värde. Om vi nu kallar den här för addcc kan vi kalla den här för icc då. Icc. Vi behöver faktiskt definiera vad den är. ICC har alltså typen CC och det betyder, eftersom vi vet att datatypen CC här har bara en konstruerare, den måste vara lika med plus i något något. Någon som har ett förslag på vad realdel och imaginärdel ska vara här? Noll och ett. Ja, det tycker jag verkar alldeles utmärkt. Så vi har alltså real del lika med noll. Oj. Imaginär del lika med ett. Då kan vi kolla om detta fungerar. Eller ja, fungerar. Det typcheckar. Och nu borde vi kunna använda eval på uttrycket add ii. Ja, vi får alltså plus i 0,2. Imaginärdelen är dubbelt så stor. Och det är för att vi kan använda den här funktionen nu på
på de delar vi har definierat den på. Jag kommer inte att implicera MUL för jag har inte fyllt i den semantiska definitionen där, men i alla fall R-kon borde vi kunna fylla i. Så eval av R-kon av en reell konstant R ska vara lika med, och då säger vi här R-kon CCR, bara för att vara väldigt, väldigt liksom följa samma mönster överallt. Det borde också vara en MUL CC här. MUL CC är det bara som är kvar odefinierad. Och så har vi en R-kon CC lika med. Ja, den får ett argument R som är ett reellt tal. Och så ska den enda det kan göra är att returnera en plus i. Eftersom vi vet att det bara finns en konstruerare i datatypen CC. Och då är frågan, vad ska vi fylla i här? R och 0, precis. Så realdelen är R och imaginärdelen är 0. Om vi bäddar in ett reellt tal som ett komplext tal, om vi någonstans i ett komplext uttryck skriver ett reellt tal, så måste det betyda att vi menar att realdelen av det talet är R och imaginärdelen är inte någonting, den är 0. Så nu ska vi kunna skriva något mer komplicerade uttryck. R kon 3 till exempel. Ja. Plus i 3 1,0. Och det som man egentligen skulle vilja göra här också, att implementera multiplikation och se till att kvadraten på i verkligen blir minus 1, kan få bli en övning. Exercise implement MUL CC. Det är ju inte direkt svårt, men det ger oss inte mer förståelse av syntaxträden här och nu. Så då har vi då byggt upp dels en semantik, en datatyp som representerar komplexa tal med hjälp av ett par av reella tal. Jag säger ett par här, men vi har en konstruerare plus i. Någonstans har vi datatypen också, där. Jag säger ett par eftersom det är på något sätt det relevanta värdena i ett par, det är ju två saker, och det är de här två reella talen då. Just konstruerande är inte samma som för ett par, utan det heter PLUSI. Och sen har vi då en syntax för uttryck som så småningom kan utvärderas till komplexa tal, den här CE. Wishful thinking borde det stå där. Och det här är ungefär så långt som jag tänkte komma på själva liksom matematikbiten. Och det jag vill göra nu är att se om vi har Viktor med någonstans. Som är då kursassistent. Okej, okay, hej. Då kan du, ja, du presentera dig och ja, säga det du tänkte säga om labbarna.